När som helst så väntas ju Sveriges riksdag skicka in en ansökan om NATO-medlemskap. Men vad innebär det att gå med i NATO? Vilken trygghet får Sverige och vilka skyldigheter får vi därigenom? Det ska vi tala mer om tillsammans med Gunilla Herolf som är forskare vid Utrikespolitiska institutet. Välkommen hit. Tack. Ja, vad skulle ett NATO-medlemskap framförallt innebära för Sverige? Om det är någon punkt som man ska nämna allra först så skulle jag säga att det är artikel 5. Det är den enda punkt där Sverige verkligen är skyldig att göra som de andra NATO-länderna. Att vi har en regel att om ett land blir angripet, då är det som ett angrepp på alla länder. Mm. Så på något sätt, osäkert hur, men på något sätt är vi skyldiga att hjälpa ett angripet NATO-land. Och det är väl just det där huret som många undrar. Men det kanske är svårt att svara på då? Det är väldigt svårt att svara på därför att det beror precis på vad är det för attack? Och hur kan vi bäst hjälpa till? Vilka resurser har vi för just den attacken? Så att nu är det ju någonting som NATO planerar för hela tiden. Så att ingenting kommer att bli en jätteöverraskning därför vilka länder som ska vara med. Så att NATO planerar för det hela och vi planerar också för det hela. Och vi har alltså en möjligheten att själva bestämma formerna. Men det är naturligtvis önskemål också. Just det, men det är en svensk skyldighet då att hjälpa till enligt artikel 5, men vi får också hjälp enligt Precis. Artikel 5. Det är ju lika viktigt det. Men vid ett angrepp då, hur länge måste ett land, ta Sverige som exempel, stå emot innan man får hjälp? Det är helt omöjligt att säga. Vi har naturligtvis allra först våra egna stridskrafter, men det finns också snabbinsatsstyrkor från NATOs sida. Och vissa åtgärder kommer att ske väldigt snabbt. Det vet vi. Andra kommer att ta tid och det finns planering för det. Och naturligtvis vid ett allvarligt angrepp så kommer det att komma fort och det kommer att komma mycket. Mm. Och som vi sa inledningsvis, vi vet ju inte riktigt när den här ansökan liksom fysiskt kommer att skickas in. Det kanske är idag, imorgon eller på onsdag. Vad händer då när den väl skickas in? När den väl skickas in, då tittar NATO på den och funderar lite grann. Är Sverige och Finland värdiga medlemmar? Har vi ett bra försvar? Har vi en interoperabelt försvar? Och så vidare. Allt det här vet NATO redan. Det har varit så oerhört långt samarbete ända sedan 1995. Just den delen av ansökan kommer att behandlas väldigt fort. Mm. Sen kommer man att ha samtal med Sverige och Finland där man frågar, är ni beredda att göra det som ligger i ett NATO-samarbete, ett NATO-medlemskap? Så tänker man lite grann igen och så bestämmer man sig, okej, eller hoppas vi. Och så går det vidare till de olika länderna. Och det är ju där som den stora osäkerheten kommer in. Mm. Hur fort går det? Det kan vi inte säga. Det är 30 NATO-medlemmar som det ser ut. Vi kan titta på en karta. Och bland annat då konstaterar man att titta på den kartan att gränsen mellan NATO, det som kommer bli NATO, och Ryssland växer med cirka 130 mil här längs Finlands östra gräns. Ja. Och Ryssland har ju tidigare sagt då att man måste göra sin västra flank mer sofistikerad och stärka sin potential om Sverige och Finland går med. Vad menar Ryssland när de säger så? Ja, framförallt menar man ju att skrämma oss. Det är ju det huvudsakliga syftet bakom det. Sverige och Finland hotar inte NATO. Hotar inte Ryssland, det minsta. Men det är klart att de kommer att göra en del av de sakerna också. De kommer att basera en del vapen närmare vårt territorium. Det är sånt man kan förvänta sig. Och många pratar ju om liksom sårbarheten nu, just den här tiden emellan, innan vi faktiskt då möjligtvis då är fullvärdiga medlemmar. Mm. Hur ser du på den? Ja, det finns en sårbarhet, men det är knappast någon som räknar med att det skulle bli ett militärt hot eller ett militärt hot som kommer att sättas i verket ännu mindre. Men för att gardera oss mot det så har ju Sverige talat med olika länder som har lovat att
ha en manöver här eller ha en ökad närvaro i havet som vi önskar. Men det som kommer att inträffa med stor sannolikhet det är ryska tjuvnyp av olika slag. Mm. Och de kommer framförallt att vara på det civila området. Man kommer att kränka vår gräns. Det brukar man göra, så det är bara att förvänta sig. Kanske mindre sabotage. Vi såg vad som hände med Finland häromdagen. Att man bestämde sig för att stoppa de elleveranser som man hittills har haft till Finland. Det har inte vi, den sårbarheten. Men andra saker kan inträffa för oss, och det får vi vara beredda på. Tack så mycket, Gunilla Herhoff. Stort tack.